What's a normal cannonball day like? That's the question I've been given today, and I've done some recordings, and now I'm going to show you just an average day in cannonball's life. A healthy, nutritious breakfast is really important when living the fitness lifestyle. Good stuff. So while getting pumped up for the gym, music is very important. However, when listening to music to get pumped up, you don't want to pick your favorite music. Rather, you want to pick something else. So, let's see what we got. Oh,
Alright guys, so it's time for the post-workout meal. I don't generally like food, so here we go. This is about 160 grams of protein. So yeah, let's do it. Dålig start, jag tycker att det är dags att skrika. Han hade ingen portugis bakom sig. Han kan släppa ut den så det blir inspark. Det är dåligt, jag tycker att de måste ha hållit på. Efter den här slåset av Raul Meirel så han får in bollen och förkar sig att den här gången har han fått fånga säkert och den fattiga målvakten spelar fan in på förra gången. Han får fånga den till fast stora bollen efter avsparken. Ja, Portugal har haft en hel del rätt också. Nu gullar vi på den längst målen. Det är inte lurigt på det. De har fått stora mål. Räddar upp på alla fall. Det är ovanligt. Det är kanske inte på att han tydligt inte har samma fast. Det är ju fallet på en dröm av då. There you have it. You Myron? Yeah, you Myron.